Rullar. Rullar den. Rullar den. I mina plätter, nice. Fan vad bra. Välkommen till Fernando TV-kärnor. Detta är Vegas special i Brasilien. Jag befinner mig i Brasilien just nu. Så jävla nice. Nej, det gör jag inte. Jag är på en bakgata i Norsborg. Ungefär samma sak. Skit i det nu. Det här VM-specialet handlar om faktiskt om en fotbollsmatch som jag är jävligt intresserad av att se. Till exempel nu ikväll 22.00. VM i Brasilien. Brasilien mot Kroatien. Fy fan vad nice. Och efter slutsignalen så kommer det naturligtvis bli eftersnack här på Fernando TV-channel. Missa inte det. Nedräkningen kan börja. Snart kör vi. Obrigado Brasil! Ja!